Hejsan. Förra veckan visade jag min lilla kuvertväska. Och idag är det dags för beskrivningen på hur jag gjorde den. Jag kan sätta en länk här nere till den videon om ni vill titta lite mer detalj hur det ser ut invändigt. Men idag är det beskrivningen som gäller. Då börjar vi. Jag kommer att visa hur jag gjorde på ett lila kardstock, ljuslila. För svarta är inte bra när man ska visa, framförallt inte på video. Så man behöver ett kardstock som är 12x12. Man stoppar det i sin skärmaskin och så skär man på 8,5. 8,5 som är här borta. Och har vi en bit över där. Och den är 8,5x12. Och då har jag plockat fram min scoringboard, Martha Stewart. Lite av vad ni har, men jag gillar verkligen denna. Vi lägger kardstocken med 12 uppåt. Och sen bigar vi på 4. Det är lite konstigt här med kameran. 4. Och så flyttade vi till 4 3/8. Och det är det lilla turkosa strecket innan 4,5. Så flyttar vi hit 8 7/8. Det är det lilla turkosa strecket innan 9. Ni ser att jag tar 3 gånger eller så, men jag trycker väldigt nätt varje gång. Och så flyttar vi till 9 1/4. Och det är det svarta strecket med en prick på efter 9. Så. Fyra. 4 3/8. 8 7/8. Och 9 1/4. Tänkte vi kunna runda hörnen med en gång. Och då tar jag We Are Memory Keepers, deras corner champer. Det blir runda hörn med den här. Det finns en 1/2 inch och det finns en 1/4 inch. Och jag vill ha en 1/2 inch på de här. Titta, så fäller jag ut. Så ser jag att det är rätt storlek. Så jag har fyllt ut vingarna. Sen tar jag min kardstock och sen lägger jag det liksom så att det vilar. Så trycker vi. Så snurrar vi så jag gör det på alla 4 sidorna. Så, och där har vi dem. Nu ska vi vika våra bigningslinjer. Har vi lite nät sådär. Så. Då är det den nedre och locket. Sådär. Ska vi börja jobba på insidan nu. Man behöver 3 kuvert. Sådana här långsmala kuvert. Jag använder svarta. Men som ni ser, väldigt svårt att se. Så att jag har tagit 3 vita. Och det är såna här som jag har använt mig av. Det vi ska göra nu det är att stänga dem. Jag litar inte riktigt på det där limmet. Så jag tar lite av mitt eget bokbinderilim. Och så tar jag lite bara.
längs kanten så där. Och så lite här. Det får inte vara för mycket så att det liksom sipprar ut på den när man stänger. Nu är det dags att skära. Om vi tar det första kuvertet så skär vi det så vi lägger det på 6 inch. Och så skär vi av den. Den kan man ha något annat roligt med. Kuvert 1. Så tar vi nästa kuvert. Och den lägger vi på 7 inch. Så skär vi av den. Och sen det sista. Det ska vara 8 inch. Tittar vi ner den så. Där, 8 inch. Då har vi 3 kuvert. 6 inch. 7 inch. Och 8 inch. Nu ska vi göra lite sån här gångjärn, hinges, för att binda ihop dem. De här gångjärnen kan man göra på lite olika vis. Här är det där albumet som jag visade som jag gjorde 2010. Ni ser här syns de och här har jag stämplat lite. I det nya albumet har jag gjort svarta och jag har dolt dem under mönsterpapperna. Jag tar mitt kardstock och jag väljer krämfärget för att ni ska se bättre. De ska vara 4¼ höga så jag skär ner så 4¼. Och sen ska vi ha 3 stycken och de ska vara 1,5 inch. Två. Och så tar vi en tredje. Så. 1,5 inch. Gånger 4¼. Nu ska vi biga våra gångjärn. Lägger dem 1,5 inch uppåt och så bigar vi på 3/4. Vi gör likadant på allihopa. Och sen bikar vi ihop dem. Då är det dags att sätta ihop kuverten med hjälp av våra gångjärn. Men innan vi gör det så tänkte jag att vi skulle göra den här cirkeln till att dra ut taggen med. Jag har gjort så att på den öppna sidan har jag letat reda på mitten. Och det är lätt med Tim Holtz linjal, nollan. Och sen tittar man så att man får någorlunda rätt med strecken här. På var sida, där är 2 lite mer än en åttondel där. Och likadant på en sidan. Då är mitten där. Man behöver bara göra det på en och sen kan vi ha den som mall. Jag använder mig av en 2 inch punsch för att jag vill ha mitt hål lite vidare. Och sen har jag märkt ut mitten. Och där är lite mer. Och sen är det den där
Och det är den bruna som jag ska använda mig av nu. Så sätter jag den ungefär i mitten och sen så ner till det bruna strecket och sen punchar vi. Sådär. Nu använder jag den till mall på de andra så jag lägger dem kant i kant här uppe. Så och så sätter jag in min punch och så ser jag var jag har punchat någonstans. Eftersom de kommer till att liksom ligga som man ser hålen så är det snyggast när de är på samma ställe på kuvertet. Då har vi våra gångjärn. Och vi har våra tre kuvert med hål i. Först tittar man efter så att man har skurit rätt. Och det har vi. Ska vara lika breda som kuverten. I vanliga fall så brukar man ju klippa lite på hörnen. Men jag vill inte göra det för att jag vill att de ska liksom stadga upp hela kuvertet. Och sen har jag mitt lim, bokbinderilimmet. Har lite lim på flärpen. Sådär någonting. Och så börjar jag med att sätta den på baksidan av kuvertet. Jag sätter den kant i kant. Tar min bigpinne och plattar till lite. Så. Den kommer vi till att sätta ner på själva albumet. Och så ska vi ha en här. Och så kant i kant. Nu var det det största kuvertet. Nu har vi det som var 7 inch. Det ska vi sätta fast där. Så jag sätter lim på flärpen. Och så lägger jag det kant i kant. Det viktigaste är ju egentligen att det blir kant i kant med kuvertet. Det är det som kommer till synas. Och det är viktigt för är det inte jämnt här så kommer hela albumet till att bli snett. Och där är inte så mycket att ge på. Så det måste vara rakt. Nu ska den på här. Kant i kant. Känner efter så att det känns jämnt, gör de. Och sen har vi det minsta kuvertet och det ska sättas där. Så kant i kant här. Kant i kant här. Vi lägger det så det ser bra ut. Och så redar man till. Så det är bra om limmet inte är alldeles för snabbt torkande. Eftersom man kanske behöver justera lite. Ni som är duktiga på tejp kan ju använda det. Men jag är inte duktig på att få det rakt sådär. Lite osäker med tejp. Då är det dags att limma ner kuverten på själva stommen. Jag tänkte att jag kan
visa här. Och då menar jag att man sätter fast det här. Syns lite bättre på mitt första från 2010, för det är ju inte klätt med papper. Här. Och man limmar ner en liten bit från kanten, ungefär en fjärdedel från kanten. Nu är det så att det är ju själva stängningen, det är den undre biten. Så det är här vi ska klistra. Och är man osäker så kan man ju alltid märka ut en fjärdedel. Så klistrar vi längs den linjen. Så. Vi sätter lim på den bakaste flärpen. Så, och sen vänder jag den så jag ser. Och så sätter jag den sådär någonting. Kanske inte riktigt en fjärdedel. Men det viktiga är också här nu att den ska inte gå över de här två bindningslinjerna. Och den ska se rak ut. Om inte annat så får man justera lite. Men det här tror jag nu blir bra. Ska vi börja med mönsterpapporna på fickorna. Nu är det så att man får mäta sina egna kuvert så att det verkligen stämmer. 4 1/8 får man en liten smal remsa runt om. Men man kan ju också göra dem 4 och då blir det lite större. Som syns av kuvertet. Och så har jag gjort en 5 7/8. Nu är det ju det här hålet. Om jag tar och lägger mönsterpappret inuti så här så för jag upp det så att det nästan är sådär någonting. Nu ska det vara så jämnt som möjligt på kanterna också. Så ritar jag lite så. Sen tar jag min punkt och så börjar jag att göra så att jag ser linjen. Sådär någonting. Den biten kan man om man vill spara till taggarna. Då ska vi se här. Sådär någonting. Och så gör man likadant på allihopa. Och man behöver ju 2 utav samma mått. 2 till ficka 1. Ficka 2. Gör likadant där. Och in på den sidan. Och så ficka nummer 3 är de måtten. Och in på den sidan. Nu har vi insidan och utsidan. Det är ju samma mått. Vi kan börja med plattan här bak. I och med vi klistrade in fickorna en bit in. Så kommer ju den biten till att bli lite stor. Så här kan man skära av. Istället för 8 1/4 så kanske man skär av så det blir 8 1/8. Så kommer det att bli så ungefär. Och likadant då vill man ha det lite större som syns av kardstocken. Så skär man dem lite mindre än 4 1/4. Men det är viktigt att bindningslinjerna går fria.
Så hade jag skulle klistra ner detta som mönsterpapper så hade jag nu skurit av en liten bit på kanten. Sen har vi den här nere. Men den är ju full längd så det är 8 1/4. Och så är det 3 3/4. De hörnen ska jag runda. Så då plockar jag fram min We Are Memory Keepers Corner Champion. Öppnar vingarna. Nu vet jag om att det är dem. Så tar vi så. Och så. Då blir det där. Har man, och det ska ju vara 2 stycken. En på insidan, en på utsidan. Har man mönster så får man tänka på att man rundar rätt hörn. Och det gäller likadant där uppe för den biten som är så. Och då är det de 2 hörnen som jag ska runda. Sådär. Sen är det ju stängningen. Och vill man som jag stänga med magnet så får man komma ihåg att man sätter till exempel magnet här innan man sätter på mönsterpappret och sen ska den möta en magnet här nere som man också sätter på innan man sätter mönsterpappret. På insidan kan man sätta små remsor som jag har gjort här den röda borden. Mellanrummet där är 3/8. Så en aning mindre än 1/4 kanske. Men det är också så där, det kan man testa sig fram. Taggen är lika lång som fickan är djup. Och så har jag gjort en 4 1/8. Det är också, ni får känna så att den går ner ordentligt i era kuvert. Och här rundade jag alla 4 hörnen, men jag använde mig av 1/4. Så. Och till tagg 2 så är den 7 inch. Och man sticker ner taggen och sen så kollar man efter innan man rundar hörnen. Så att det inte sticker ut någonting. Och sen är det tagg nummer 3 i den fickan. Då var det väl klart, tror jag. Ett väldigt trevligt litet album, lite annorlunda. Plats för rätt många foto. Det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då.